Fina. God morgon. Det här är nog första gången ni ser oss sitta i sängen. Men alltså det har blivit så mörkt. Klockan är nu 8 och alltså det brukar ju vara ganska ljus nu med den här tiden, men det märks att vi börjar gå in på vintern. Alltså det är så här, det är så mörkt så tidigt och det är så mörkt så, alltså så tidigt också, både på morgon och på eftermiddagen. Ja, alltså det blir mörkt snabbt, alltså det är så. Sen när man vaknar är det kolmörkt i rummet. Ja. Jag är inte van med det. Nej, så där får vi sitta upp, för att vi har ju ett fönster precis här, så att här syns vi i alla fall. Jag tycker att det är mysigt när det är lite så här mörkt på morgonen när man vaknar och så där, för att förra vloggen då hade vi ju kol, alltså då hade vi ju en kol. Vad heter det? Kol, alltså nej men mitt kol. Vi hade ju lampan på då och det var inte så jättehärligt. Så ja, fan, alltså då är ögonen, de håller på att gå sönder, alltså det där jävla ljuset. Men i alla fall, vi tänkte att vi skulle vlogga idag och det är så mysigt. Och ja, vi har kommit in i ett vlogg-mode igen, så vi vloggar. Ja, men vi vloggar ganska ofta nu, vilket jag gillar. Men vi tänker att vi ska vakna till liv lite nu och sen gå upp och göra lite frukost. Vi får se vad vi käkar idag, men ja. Ja. Det är ganska mörkt inne nu, så nu har jag faktiskt lampor på. Vi får hoppas på att det blir lite ljusare nu under dagen, så man kan, ja men, få lite in lite ljus. För att jag älskar när man får in så här, alltså, det vill säga doftljus. När man får in lite solljus, eller så här vardagsljus. Vad heter det, Victor? Det heter att få in lite, jag vet inte, vardagsljus. Ja, ni vet vad jag menar. Vardagsljus? Ni vet i alla fall vad jag menar. Jag hoppas i alla fall att det blir lite bättre. Du hade ju stackare gått och fått lite nackspärr. Och jag vet ju hur hemskt det där är att ha nackspärr. Man kan knappt röra sig. Och när man spelar in en video så ser man ut som en pinne. Alltså det, ja, det gör alltså så man är så stel. Det känns som att man har en planka rakt över hela jävla ryggen och upp i nacken. Alltså jag kan knappt röra på mig. Jag har så ont just nu. Jag har haft det några dagar. Men jag hoppas att det går över. För att nackspärr är verkligen bland det. Alltså huvudvärk är det värsta jag vet. Nackspärr kommer därefter, alltså det är jobbigt. Och det är så, alltså jag vill hjälpa dig, men du är ju så, du vill inte ta emot hjälp och nej, sådär. Nej, alltså... nej, det går över. Men du är jämnt sådär. Jag menar, vi har ju salva, så du får säga till om du behöver lite salva och lite massage och lite... Men då måste man vara utan kläder, du vet, jag fryser. Nu kliar i näsan också, så har jag ont i nacken. Ja, så att, ja men jag hoppas för att det blir bättre start. Alltså... Nej. Ah. Det sitter så nära. Jag har ont i nacken, jag är hungrig, jag är trött. Det är tre saker just nu som verkligen drar ner min energi. Hjärtan. Men det kanske blir bättre, för vi tänkte äta lite frukost nu. Och så vi ska äta gröt, vi ska äta risgrynsgröt. Det är lite tradition vi har. Ofta så äter vi det bara i december. För att, ja men det är så här juligt och då äter vi knäckebackor med massa gott på. Men alltså jag var så sugen, för att det var lite extra pris den här månaden när vi handlade. Och då kände jag så här, vi måste verkligen köpa det. Alltså det är så gott, så idag ska vi äta lite risgrynsgröt. Och det är väl, alltså det är väl ändå nice nu när det är november, tänker jag. Gröt. Det är så gott! Nu. Ja, det är så gott! Alltså, det är inte ens jul! Nej, vi kommer äta det väldigt, väldigt mycket i december. Men ja, vi kickar igång december nu helt enkelt bara. Ja, exakt. Vi ska äta frukost nu i alla fall. Det ska bli skönt, man får lite i magen. Sen efter det kommer jag att raka mig. Trimma till skägget lite grann. Så att det står lite hur som just nu. Ja, men vi tänkte göra en sak lite gröt då och kolla på Gåsmamman. Alltså, finns det någon bättre serie än Gåsmamman? Alltså, det är verkligen topp två. Jag älskar ju andra menyn och jag älskar Gåsmamman. Alltså, Gåsmamman kommer på en klar tvåa på den här listan. Alltså, det är så himla bra. Ja, faktiskt. Den är välgjord och väldigt bra och väldigt spännande. Och man sitter på tårna hela tiden. Så vi har kollat på de säsonger som vi kollar på just nu, men vi kollar i kapp lite grann så vi kommer ihåg vad som händer och så. Ja, det är jättemycket som att det kommer ut en ny säsong, så vi håller på och sträckkollar och jag älskar det. Så att det är det vi ska göra nu, lite frukost och kolla på Gåsmamman. Thank you.
fått hem två grejer på posten. Och en av de här grejerna är faktiskt en julkalender som vi tänkte öppna. Och jag är så pepp på det här. Det här är nog den julkalendern som jag faktiskt ser fram emot mest av alla. Ja, alltså jag ser verkligen fram emot det här. Och förra året så öppnade vi Simfos julkalender som var fylld med vuxenleksaker. Och vi kommer göra detsamma i år, att öppna en kalender som har vuxenleksaker, men ja, inte från Simful. Nej, men så vi känner så här, vi vill testa lite olika grejer från olika ställen och sådär för att se, ja, men vad som är kul och så. Och där får vi bestämt från allt ställe. Och det här är så sjukt fint. Alltså jag älskar den. Det är så mycket färger och den ser så himla härlig ut. Så jag tänker att ni ska få se den här nu. Och vi ska även fota de här grejerna efteråt, så jag tänker att ni också kan få vara med på lite och sådär. Men alltså kalendern, titta på den här kalendern. Och den är så stor. Och den är så tung. Och den är så fin. Alltså den här vägen, sjukt jäkla mycket, undrar vad de har lagt i alltså. Och ni ser verkligen hur tjock den här, alltså det gillar jag, för då känns det som att det kommer vara mycket grejer. Och alltså den här, det ska bli så spännande. Det ska bli så otroligt kul att testa den här. Och det finns ju så otroligt många också att välja mellan. Så att det är ju en djungel och det är väldigt svårt att välja. Men jag är väldigt nöjd med den här, jag tycker den är så otroligt fin. Och jag tror att det kommer bli riktigt riktigt kul att få öppna den här. Och alltså jag är så förväntansfull, vad kan finnas i den här? Kanske ett sånt där gyllene ägg som vi hittade i Simfuls. Ja men verkligen, och sen brukar vi också fråga på Instagram om ni vill ha det här. Och det vill ni, ni tyckte det var jättekul förra året. Och därför har vi frågat nu för bara någon dag sedan. Och då ville ni verkligen ha det. Så det känns jättekul att ni är så peppade på det här. Och för att vi älskar att göra det här, det är så kul. Och hade ni inte velat haft såna här julkalender öppningsvideos med just såna här grejer, så skulle vi inte göra det. Så det är därför vi alltid frågar på Instagram, mest för respekt. Och sen för att, om jag får se vad ni vill ha för någonting. Så att det är jättekul. Så det är alltså 24 luckor med 24 nya sexleksaker eller tillbehör. Mm. Och jag känner så här, alltså vi måste utöka vår sexleksakslåda för den är full. Och vi får 24 nya grejer nu. Så vi får se vad det är i den här, det ska bli jätteroligt. Och jag tänker så här att vi går till nästa grej som vi har fått hem. Och det här är en sak som vi ska ha till vår satisfying-serie. Vi har ju pratat om den ganska länge och vi har planerat den väldigt länge. Men alltså det här året har gått så sjukt snabbt. Vi har haft så många videos vi vill spela in och sådär. Så att det, vi har inte liksom fått till det riktigt än. Utan det kommer bli nästa år, vilket jag är så pepp på. För då har vi också lite tid att tänka hur vi vill göra den här. Och lite sådana grejer. För att jag älskar att kolla på satisfying videos. Det känns så bra i hjärtat. Och jag tror att det här kommer bli riktigt riktigt bra. Och som sagt, jag ska visa nu en sak som vi har köpt, som vi har tänkt att vi ska ha till den här. Och jag är riktigt riktigt nöjd. Alltså så här, jag älskar verkligen små grejer. Jag tycker det är så gulligt. Och när jag var liten så älskar jag typ så här leka med Barbies och ha massa så här små bakelser och massa små grejer. Och det sitter faktiskt kvar. Jag älskar fortfarande dessa små grejer. Och de här är verkligen så små. De är så söta och jag blev så glad när jag såg att de var så himla små. Vi har då alltså köpt glitter i olika färger som ni ser. Och alltså jag älskar, för det första så älskar jag färgerna. De är så himla fina och starka. Och sen älskar jag också, alltså ser ni små, om ni jämför med min hand, alltså ser ni hur små de är. De är så himla söta. Och jag tror att det här kommer bli riktigt bra. Alltså jag älskar verkligen de här. De var så söta. Ja, de var jättefina, jättegulliga och små. Och ja, men de var fina, de var gulliga. Det känns skönt att göra den serien, för det är lite så relax, lite avkoppling för er som tittar. Och det är kul för oss också att testa på lite. Och vi gillar att göra det. Ja men verkligen, och det här är någonting som är helt nytt för oss. Vi har aldrig gjort det här innan och det är en väldigt stor utmaning att göra det här. För att jag menar, vi vet inte om vi ska ha mikrofon, vi vet inte om vi ska ha ljud, vi vet inte om vi ska ha bara musik. Alltså det är så mycket. Och så hitta på saker som man tycker är satisfying. Och vi går ju mycket efter vad vi själva tycker är satisfying. Så att har ni någonting som ni vet att ni tycker att det här är jättesatisfying, så skriv gärna i kommentarerna. För i så fall så kan vi försöka fixa det också, eftersom att de här gör vi enbart för er. Alltså det är därför vi gör det här. Och ja, det här har varit jättekul att få lite tips och sådär. Men vi har en väldigt stor gömma just nu. Eller vi har ett förråd med grejer som vi har tänkt att göra. Men jag är peppad, men jag är också lite nervös faktiskt att få till det här. Men det ska nog gå bra. Ja, jag tror att det kommer gå bra. Och det blir en utmaning för oss. Och det är utmaningar, det växer man av och utvecklas av. Det gillar jag. Men jag ser fram emot att göra det. Ja, men det är samma här. Det ska bli riktigt, riktigt kul. Så vi tänker att vi kör väl igång med det nästa år. För att det här året har vi... Vi är såna här personer som verkligen älskar att planera och spela in videos. Så att vi har för ett tag framöver, om man säger så. Så att man inte sitter samma dag och spelar in. Så att det här kommer bli nästa år. Alltså det ska bli så kul. Alltså jag har så peppat i flera månader. Så att det här kommer bli riktigt, riktigt kul. Men då har vi kommit till den stunden där vi ska fota grejerna, fota kalendern, fota det glittret som vi har till bloggen, till din blogg, vi har till Instagram, så vi kan dela med och skriva lite och hypa upp er till det. Men det är jättekul att få visa upp adventskalendern för er lite innan, så att ni kan bli lite hypade och sådär. Så att, ja, vi kör igång och gör det. Thank you.
blivit lunchtid och jag är så himla hungrig, så vi tänkte bara att vi skulle äta lite lunch. Alltså det är så himla gott att äta lunch. Ja, men gott att äta vad som helst, även om det är lunch, frukost, mellanmål eller middag. Ja. Jag älskar att äta, men ingenting jag tänker på, jag glömmer helt bort att äta. Ja, men verkligen, vi tänkte bara testa någonting nytt idag. Vi köpte ju, vi har inte lagt ut en haul, eller vi kanske har lagt ut en haul nu när ni ser den här videon. Vi köpte faktiskt några saker, jag vet inte om det är dessert, om det är mellanmål, jag har ingen aning. Men vi ska faktiskt testa det lite snabbt idag. Vi ska ju testa en. Ja, du kommer få välja vilken du vill ha. Och så tänkte jag att du skulle äta lite macka till. Och ja, men en lätt men väldigt god lunch. Mellanmål, dessert, middag, vad sa du? Vi har ingen aning vad det är, vi får se. Vi ska ju ta fram en och testa nu, tänkte jag. För det kan vara lite kul. Så kanske ni får något tips eller någonting om ni också tycker jag om det. Jag trodde först att vi skulle äta något helt annat än vad jag trodde. När du pratade om dessert och sånt här. Men det vi ska äta är väl godis. Men jag har ingen aning om det är godis, om det är mellanmål eller vad det är. Men jag är i alla fall väldigt pepp på att testa. Mellanmål, ja, ni kommer få se och ni kommer förstå att det här är inget mellanmål, det är inget dessert, det är godis. Det ligger vid mjölk och sånt, det är jättekonstigt om det är godis, för att det ligger inte i godisgrunden, så att jag har ingen aning. Men ja, vi får se vilken du väljer, för som sagt, du får ju välja, så får vi se vilken det blir. Nu har jag tagit fram de här, och alltså de luktar väldigt, väldigt, väldigt gott. Har ni smakat de här? Kommentera vad ni tycker om ni har gjort det. För att jag tror att de här kommer vara riktigt, riktigt goda. Och som sagt, ingen aning vad det är för någonting. Det är därför vi tänkte att vi skulle smaka dem i video. Och det här är enligt dig ett mellanmål eller en dessert. Jag har ingen aning. Det här är ingen dessert för mig. Har du redan tuggat i dig? Nu snackar jag så mycket. Det ser ut som en... Det ser ut som en sandwich. Mm. Ja. Det här är apelsin. Jag tror det stod inget om apelsin på. Fy fan vad äckligt. Här försöker jag vara snäll. Men vilket. Vad tycker du om den här? Smaka apelsin, ja. Det här är som att äta en apelsin. Fast det ser ut som en sandwich. Gott mellanmål. Till lunch. Alltså så här, jag hade lite mer förhoppningar. Det smakar typ apelsin, fast det typ inte skulle vara det, om jag förstår det rätt. Men jag kommer garanterat att upp det, för jag tycker att den var ganska god. Den var inte god att äta, men jag tycker att den var ganska god. Nej, jag kommer inte slänga den. Så är det. Men du slänger typ aldrig någonting. Det är godis. Ja, men i alla fall, då ska vi äta det här och vi ska äta lite mackor, tänkte vi, så att vi får lite energi. Då står vi här i köket igen och det är för att vi tänkte att vi skulle göra lite bakning, alltså en bakvideo. Klockan är 1:30 och vi vill gärna göra det innan det blir mörkt, för att det är lite såhär bökigt att ta fram styrlampor och sådär. Och vi känner att vi gärna vill baka, så att ja, men vi får lite gott att äta idag och även göra en liten bakvideo. Det är så himla mysigt. Ja, det är det som är bonusen med att baka, det är att man får äta upp det, och det kommer jag göra. Och det vi ska göra idag är faktiskt noblesskakor. Det är någonting vi inte har gjort tidigare och det ska bli så spännande. Och jag älskar ju nobless, jag tycker det är så fruktansvärt gott. Så jag tror att det här kommer bli jättegott och ja, vi tänker bara att vi kör igång, så ni kanske får med lite grann och se sneaky på vad vi gör. Men videon kommer ju såklart komma upp på kanalen, så ni kan se hela receptet och sånt där också. Så att vi kör väl igång. Videon och alltså de där blev så himla goda. Det var nog topp 5 av det jag har gjort. Alltså så säger vi jämt, men alltså det finns så mycket roliga grejer och så mycket goda grejer att göra. Och det här var otroligt, otroligt gott. Och vi kommer äta de här till efterrätt idag. Alltså, och jag är så pepp på vår mat idag. Ja, alltså jag är sjukt jävla pepp. De där var suveränt goda, alltså slank ner som en liten dammrotta i magen. Ja. Älskade det. Det vi ska göra nu, alltså det så här, att hålla på med YouTube är ju inte, det är inte bara lätt, utan det är väldigt mycket arbete, det är väldigt mycket planering och man måste vara kreativ, eller man måste inte vara kreativ, men det är ju bra om man är kreativ så man kommer på idéer och sånt där. Så det vi tänkte göra nu är att vi ska planera lite vad vi ska lägga ut under november månad och december månad, så man kan börja planera lite för nästa år också, vad vi vill lägga ut för någonting då, så att man vet vad vi har för videos klara och sådär.
vad vi ska göra för videos. För att oftast är det så att vi spelar inte in liksom videorna samma dag. Ibland händer det, men oftast så har vi ju gjort dem ett tag innan. För att annars så blir det, alltså så här, om man lägger ut videos 3 gånger i veckan så hinner man inte spela in samma dag varje gång. Eftersom att det är redigering och det är planering och så vidare. Så att därför tänkte vi göra lite sånt idag, för det är verkligen viktigt. Och nu har vi väldigt mycket videos som vi vill göra det här året. Ja, exakt, men det är skönt att få en överblick, få lite klarhet i vad vi har, vad vi ska spela in och vad vi vill släppa inom kort. Och lite sådana saker. Precis, och vi tänkte att ni skulle bara få vara med på det lite så här snabbt. Ja, men det är ingen big deal så, men det är så skönt att bara få det gjort. Och ja, vi har spelat in en hel del nu, så det är skönt att liksom se vad man har för någonting och sådana där grejer och vad man vill spela in, som sagt. Så att vi tänkte göra lite nu innan det blir för mörkt, så ja, vi sätter igång med det. Här sitter vi och chillar på golvet. Nej, men skämt åsido, vi har nu gjort klart den där listan. Och alltså, vi har väldigt mycket färdiga videos, vilket känns skönt. För att vi tycker om att vara ute i god tid. Och alltså, vi älskar att sitta och planera och sånt där. Och vi vill gärna börja, alltså typ kanske tänka ut videos till nästa år och så. För att det behövs verkligen, så att man inte kommer, alltså när man lägger ut så ofta som vi gör, så blir det lätt att man kommer efter. Och det är någonting man absolut inte vill göra. Så att ja, vi försöker då hålla igång och sådär. Och ja, det känns skönt att vi har så många videos planerade i alla fall. Ja, men det är skönt att ha en liten ordning och reda och klarhet i vad som är gjort och vad som inte är gjort och hur vi vill lägga upp det. Och vi tänkte även prata lite om self-care, för att vi har ju lagt ut väldigt många videos nu om self-care. Och det här är en väldigt personlig serie. Alltså den, jag kan inte förklara riktigt, alltså det känns så bra att kunna lägga ut det. För att jag hoppas verkligen att det kan hjälpa andra människor just med den här serien. Det är väldigt, alltså det är väldigt personligt, väldigt såhär äkta och väldigt naket. Och vi har ju inte lagt ut själva veckoinläggen än, eller veckovideosarna, utan vi har lagt ut dem andra som är lite, men vi kan kalla dem för strövideos, lite blandat som ni vet. Och vi tänkte att vi skulle lägga ut de här, att de här 4 veckorna, de här 4 videosarna då i december faktiskt. För att vi tycker att det blir bra ändå att kunna lägga ut det som en liten, ja men som en liten avslutning. För att nu är det ju inte många videos kvar, vi har lagt ut sjukt många och vi har bara, ja men typ veckovideosarna kvar. Så att ja, det ska bli, det är så spännande. Det är lite tråkigt, för att jag har verkligen tyckt att det har varit kul att lägga ut de här self-cares. Det har varit en höjdpunkt verkligen. Men ja, det är ju så, alla idéer kan ju inte vara för evigt. Och nu får vi försöka komma på lite nya idéer. Ja men exakt, alltså det här med self-care har verkligen varit kul. Det har varit viktigt, det har varit viktiga budskap. Och så har det varit en resa för oss att utvecklas mentalt och att någonstans peppa och känna glädje och ja, men se det viktiga istället för att titta på det oviktiga och fokusera på det. Utan att ja, men ha en positiv inställning och försöka ha lite mer glädje i livet. Jo men verkligen, det är så himla viktigt. Och ja, men då vet ni i alla fall att det kommer 4 stycken avsnitt när vi gör den här veckan, när vi spelade in de där som vi snackade om förut. Och de är lite eller de är väldigt känsliga. Det är, alltså vi pratar mycket om hur vi mådde. Och det, ja, jag har lite ångest över att lägga ut om jag ska vara helt ärlig. För att det är som sagt väldigt känsligt och lite naket sånt där. Ja. Men som sagt, vi gör det förhoppningsvis för att kunna hjälpa andra människor. Och det är så viktigt att kunna prata om det här. Men det är även läskigt att göra det och prata om psykisk ohälsa och allt sånt där. För att man vill liksom inte få något, man vill inte bli missförstådd och sånt där. Men samtidigt så vill vi verkligen gärna kunna hjälpa andra om vi kan. Så att det är värt i slutändan och sådär. Ja men det är det verkligen. Alltså det har varit en, det men jag tycker det är viktigt ändå. Våga öppna upp sig lite och blotta sig och våga visa sig naken. Jag tycker det är viktigt. Ja men precis, och jag vill bara säga tack till alla er som har skickat så mycket mycket kärlek angående den här serien. Och men alltså generellt, att ni är så fantastiska och alltid visar så mycket kärlek och ni peppar oss så mycket och vi är så tacksamma som har er. Och alltså jag kan inte beskriva med ord hur glad jag är som har det. Alltså ni är så snälla och peppar och sådär. Så att det är tack vare er att vi tycker att det är så kul att hålla på med YouTube. Alltså det är verkligen det. Det är ju ni som gör hela kanalen. Det är verkligen så. Så att tusen tack till er som har följt oss ett tag. Och tusen tack till er nya följare som har följt, alltså som har börjat följt oss. Det, alltså ni betyder jättemycket för oss. Tusen tack, tusen tack. Men vi tänkte nu att från en sak till en annan. Vi tänkte nu att vi skulle göra lite mat. För att vi börjar bli lite hungriga. Det börjar bli matdags. Och sen ska vi också lägga ut en video för att det är onsdag idag. Så ja, vi börjar med att lägga ut videon och sen så gör vi lite käk. Jajamän!
Alltså hörni, det här känns verkligen som en lyxig måltid. Först och främst så har vi det här. Ja, det är exakt, det är fläsk, ytterfilé och lite potatissallad som vi kommer att äta och njuta utav. Precis, och sen har vi även vår dessert, och det är de här muffisarna. Alltså de är så små och gulliga, som ni ser så är de jättesmå, så att det blir perfekt att kunna äta dem här idag. Och sen har vi även lite god bröd, alltså lite gott så här, vitlöksbröd vi gjort själva. Och sen har vi också då lite dricka till oss båda, lättdryck, och sen har vi också en energidricka. Exakt, så det här är allting vi ska äta idag, och så ska vi kolla på Ghostmamman. Alltså jag är så himla pepp. Som ni ser så börjar det bli mörkt nu, och vi tänkte att vi skulle avsluta för att jag blev så otroligt mätt, jag fick verkligen matkoma. Så jag måste faktiskt ta det lite lugnt nu och kolla på lite YouTube, för att som sagt, jag blev jättemätt. Ja, alltså det känns som magen får spricka, alltså så mätt var jag. Helt död, alltså man blir så här mätt, då blir man också så här trött, seg, man har liksom ingen ork. Nej men verkligen, så vi ska hitta på lite andra saker nu och vila lite, så vi kanske kan göra någon video imorgon också. Så det här var helt enkelt den här videon för idag, och det var så mysigt att vlogga. Jag älskar att göra det, och det var så kul att ha er med. Jag älskar verkligen att ni är med och hänger med oss på våra dagar. Ja, jag älskar det också, det är helt fantastiskt där. Ja men verkligen. Men tills vi nästa gång så får ni ha det så jättebra. Och glöm inte bort att tumma upp det klippet, prenumerera, så missar du inga kommande videos. Så hörs vi. Hej då.